Ja, jag hjälper dig. Ja. Jag kommer, ni kan inte skriva. Den här är för snett. Okej. Då kör vi så. Och så fötterna där. Går dit. Ja. Ja. Då. Och så har du tömmarna. Ja, det står det. Ja. Då kör vi. Var det inte du som skulle testa det här, Kjell? Oj. Åh, oh, herregud. Oj. Första i världen. Kolla på... Du vinner, Lisbeth. Kolla. Kör hårt här. Oj. Närmare. Oj.